Hej, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag ska vi tippa SHL 23-24. Vi börjar direkt. 14 plats, Modo Hockey, solklar tippning. De har tagit in Sampalanta, Rundblad, Lehtinen bland annat. Lehtinen, målvakten alltså. Och, jag vet inte, Modo, alltså förresten, Sampalanta är avstängd mot Skellefteå till exempel. Jag tror han är tillbaka till nästa lördagens match här mot Timrå i Sundsvall. Men jag tror Modo kommer att göra en bra höst. Han var lite här 10-11 och som bara dala ner till den sista plats. Så 14 plats Modo kommer att få sällskap i kval med 13 placerade Leksands IF. Precis som jag sa, jag tror Oskarshamn och Linköping kommer att vara längst ner i höst. Men sen kommer de här två bara sjunka som en stenar, kan jag säga. Och då förstår ni väl vilka kommer platsen som 12 och 11. Jag sätter Linköping 12. Oj, inte Luleå. Och Oskarshamn 11. Och det är ju som en förklaring där. Jag tror de kommer börja dåligt och börja liksom, jag vet inte, seger på seger lite så här. 3-4 raka och klara sig runt kval båda två. Jag tror det kan vara skilja 5 poäng mellan liksom 11, 12, 13 och även 14 där. Så att där kommer en jämn SHL-säsong. Och jag är väldigt spänd på att se vad som kommer hända faktiskt. På 10:e plats kommer jag lägga, ja, jag har faktiskt inte bestämt mig här. Men ja, vilket är det svagaste laget av de här? Svårt. Men jag kommer lägga Örebro på 10:e plats. Det är väldigt svår tippning, ni såg själva. Jag behövde ju tänka väldigt länge. Det, Örebro är antingen han har trea och liksom möta sjätte placerade laget, eller så är de 10 och spelar 8:e. Det är liksom, jag menar, det är så mycket som skiljer. Jag tror 10:e placerade och 10:e plats kanske skiljer max 10 poäng. Alltså, så jämnt kommer det vara. Så det kommer bli en rolig sång. På 9:e plats kommer jag lägga Rögle. Och det är ju precis som jag sa. Rögle är väl precis som Örebro där också. Som kan hamna antingen 3:a eller 10:a, 9:a. Kan även hamna 12:a Rögle. Men jag vet inte, det är någonting som säger mig att de kommer ha en dålig säsong. Återigen, de måste göra en bra säsong egentligen. För Camabot kan riskera sparken. Men jag tycker om Camabot. Han är en bra tränare. Men vi går vidare då. På 8:e plats, HV71. Där känner jag väl kanske att, jag vet inte, HV är ett bra lag. De har ju tagit in, vad är det, vad heter han? NHL-forwarden där. Eller backen heter han. Anton Strålman. Och Henrik Borgström har de tagit in. Annars så, ja, Simon Önrud är kvar, till exempel. Så det är inte jättemycket ändringar kanske, men det var 11 spelare in och 14 ut. Men själva basen tror jag kommer vara kvar i HV. Och de kommer göra en helt okej säsong. De kommer bli 8. Och ja, det laget som kommer över dem är faktiskt Växjö. Så de kommer hamna 7. Och jag menar, Växjö alltid efter den säsong man vinner SM-guld så halkar man ner. Det är liksom ett perfekt exempel. När de vann SM-guld 2018 så hamnade de faktiskt på en 7:e plats 2019. Jag tror de kommer hamna 7:a igen. 2021 vann de ju. Eller ja, 20 hamnade de 10:a. 21 vann de ju. Sen 22 hamnade de 5:a tror jag. 23 vann de. Och nu återstår det att se vad som kommer hända. Jag tror de hamnar 7:a i alla fall. På 6:e plats kommer jag att lägga Malmö. Ingen tipp, ja, jag har sett dem tippa topp 10. No, alltså ingen. Och jag sa, nej, de kommer 6:a. Och då undrar de om jag har, jag vet inte, har några skruvar lösa. Men Malmö är så otroligt bra, tror jag. De kommer vara en av SHLs formstarkaste lag under vintern i alla fall, tror jag. Under våren och så här. Så nej, Malmö 6:a. Över redan mästarna veckor till exempel. På en 5:e plats lägger jag Timrå och IK är de bästa. Nej, Timrå 5:a.
De möter Frölunda ikväll. Där kommer det en otroligt svår match för Timrå, tror jag. Men jag vet inte, Timrå, alltså herregud vilket lag de har ibland alltså. De verkligen har samlat ett, nu är det ett bra lag. Nu har de ett tydligt lag som ska spela SHL. De ska inte åka ur. Jag läste faktiskt en artikel igår. Det var 4 lag som var på väg att åka ur. Eller på väg. De riskerar att hamna i konkurs. Det var Timrå var en av dem. Jag tror Linköping och Örebro var med. Sen vet jag inte mer. Men de 3 lagen var det i alla fall. Men ja, det spelar väl ingen så, inte så stor roll. När de inte åker i konkurs, då är de med SHL. Och då kommer de sluta femma. Jag tippade förra året där på min andra kanal. Och då skrev många Timrå femma. Och de, och jag bara, ja. Så att, ja, jag hade väl rätt. Jag tror jag får rätt igen. Femma Timrå känns bra. På en fjärde plats kommer jag att lägga Skellefteå. De har inte Oskar Möller. De har inte Jocke Lindström. De har inte Don Kynäcke. De har inte Meskin. De har inte Mäke Karlsson. Ja, ni har det själva. De har ju Dylan Sikura. Och en sån här, jag vet inte, säger man Lettland? Nej. De har en spelare från Lettland i alla fall. Mitch någonting. Jag kan inte uttala det, men ja, jag tror han kommer bli väldigt bra för Skellefteå. I alla fall. På tredje plats kommer jag att lägga Frölunda. Folk har tippat dem som etta och jag förstår inte hur man kan göra det. Jag hejar själv på Frölunda, men de är inte så bra så att de ska vinna ligan. Absolut har de kunnat SM-guld, men de har inte vunnit ligan sedan typ 2012. Så att, nej, Frölunda kommer inte vinna ligan i år heller. Vem hamnar på andra plats? Vem hamnar på första plats? Luleå hamnar på andra plats, vilket betyder att Färjestads BK vinner ligan. Och ja, det betyder ju, precis som vi brukar göra, vi brukar tippa vilket lag åker ur. Leksand eller Modo? Leksand åker ur alltså. Så Modo stannar i SHL, Leksand åker ur SHL 23-24. Då är det åttondelsfinalerna här, där Växjö möter Örebro, HV möter Rögle. Och så kan vi flytta på alla de här lagen. Jag kan inte flytta på dem. Okej, HV, vi kan göra så här. De 2 åttondelsfinalerna ser ni där, nummer 7 och nummer 8. HV Rögle och Växjö Örebro. Jag tror definitivt att HV och Örebro, eller och Växjö kommer gå vidare. Och då är de här lagen 1-8. Då möter Färjestad HV, Luleå Växjö, Frölunda Malmö och Skellefteå möter Timrå. Svår tippning, men jag tror Färjestad kommer slå ut HV. Jag tror Luleå slår ut Växjö. Jämn batalj, men Frölunda vinner. Och jag är Timråare, men eller ja, Timråit. Men Skellefteå är för bra bara. Och då har vi ju de 4 första lagen kvar. Färjestad möter Skellefteå och Luleå möter Frölunda. Jag sa det förut också, men det blir alltså Skellefteå mot Frölunda i en final. Och ja, Frölunda alltså vinner SM-guld 23-24. Jag sa ju tidigare att de har inte chans att vinna, men jag tänkte då liksom tabellen kanske, att de inte ska vinna ligan. Men Frölunda vinner SM-guld 23-24. Det vet jag många håller med mig också, men det finns vissa inte alls håller med heller. Så att, ja, men det var allt för den här videon. Tack för att ni har kollat. Och snälla prenumerera, vi har 11 prenumeranter i dagsläget. Och ja, det kommer lite NHL-videos lite i EFC när det kommer ut, jag tror 28. Så jag ber er, snälla prenumerera. Det betyder allt. Puss och kram. Hej.